McJerk är ett jerkbait utvecklat av Claes Svartsonke Claesson, en av våra kända sportfiskeprofiler och predatorfiskare. Det är ett jerkbait, så det funkar jättefint att jerka och kommer då svänga ut ganska kraftigt åt sidorna så här. Men den funkar också väldigt bra att bara spinna hem helt vanligt och kommer då få en fin slingrande gång. Så det är alltså ett bete som är väldigt lättfiskat, men som du också kan fiska mer aktivt om du vill. Viktigt att komma ihåg om du fiskar den genom att bara veva hem den, det är vevstoppen. För när du gör vevstoppen, då kommer betet svänga ut lite åt sidorna och det är ofta i vevstoppen eller precis efter vevstoppen som hugget kommer. Som ni hör, väldigt mycket rassel i betet. Så den har en ganska bred profil, innehåller mycket rassel, så gäddan kommer inte missa när du fiskar förbi det här. Den är utrustad med två rejäla, sylvassa trekrokar. Håll alltid koll på dina krokar, på dina stora gäddbeten, för slöa krokar. Det är en stor anledning till att man tappar fisk. Och när det väl hugger på de här grejerna, ja, då vill man inte tappa fisken. Betet finns i en mängd olika färger. Just den här heter Real Perch och tycker jag är en otroligt snygg färg som fiskar bra i de flesta vatten. Men det finns som sagt lite olika färger. Den är 15 cm lång och väger 100 gram. Så man behöver ha lite rejälare grejer när man fiskar med den. Den är tillräckligt stor för att attrahera storgäddan. Men den kommer också vara intressant för sjöns alla olika gäddor. Så det är ett väldigt bra allroundbete tycker jag. Rejält rött öga som en huggpunkt. Vi har även en liten vit prick här uppe för att verkligen locka gäddan till hugg. Ett supertrevligt bete både för att jerka men också för att fiska hem som ett swimbait.